När du ska spela in din video, så förutom bild, så måste du också fundera på ljudet. I den här videon ska vi fundera på hur man skulle kunna göra med ljudinspelning. Vad har vi att tillgå och hur ska man kunna tänka? Mitt namn är John Henriksson. Jag jobbar på Centret för livslångt lärande vid Åbo Akademi i Vasa. Först och främst, när det kommer till ljud, så ljudet spelas in av mikrofoner och det finns en massa olika mikrofoner. Och vi ska gå igenom lite olika sorters typer, men det finns vissa principer som gäller för alla mikrofoner. Det första är avståndet. Ju längre bort från en mikrofon du är, desto mindre ljud kommer den att uppfatta och desto mera ljud kommer den att uppfatta från allt annat som händer runt dig. Så det första regeln med mikrofoner, alla mikrofoner, är att så nära dig som möjligt, så nära din mun som möjligt. Och det här är liksom grundregeln när det kommer till mikrofoner. Det andra som påverkar, så det är miljön, var du befinner dig. Och mikrofonerna kommer att uppfatta allt ljud som sker i miljön. Det kommer att uppfatta brus, buller, folk som går förbi, hundar som skäller, bilar som kör förbi, vägbyggen som sker, fläktar som brusar. Allt det där är sånt som kommer att komma med på något sätt i videon. Och av den orsaken så den här ljudmiljön, den måste du fundera ut. Du har säkert deltagit i någon distansföreläsning eller live-tillfällen när du har märkt att det där ljudet var nog inte ideal. Och det här är faktiskt kanske den vanligaste fällan när det kommer till filmer just i undervisningssammanhang. Må det nu vara live eller inspelat. Men det här med att ljudet inte riktigt håller. Vi som tittare tenderar att tolerera alltså bildkvalitet som inte riktigt håller måttet. Det gör inte så mycket om den förlorar fokuskameran en stund eller om komponeringen är lite sådär. Alltså. Det spelar inte så stor roll. Men om ljudet inte håller, då reagerar vi direkt. Eftersom innehållet förmedlas i vår genre av videon oftast helt via ljudet. Så om ni behöver liksom prioritera mellan en bra bildmiljö eller ljudmiljö, så skulle jag säga att i de flesta fallen så lönar det sig att satsa på ljudmiljön. Och vad jag menar med ljudmiljön, det är att hitta ett utrymme där det är tyst först och främst, där vi inte har buller, där vi inte har andra människor som pratar och där du liksom känner att här är en lugn miljö. Den andra delen av ljudmiljön är eko. Det gäller att hitta ett utrymme där inte ytorna gör att ljudet ekar. Och eko kommer från alla hårda ytor. Tak, golv, väggar, bord och så vidare. Och det bästa sättet att undvika de här ekorna, det är textilier. Att hitta ett utrymme som har en matta är ideal. Gärna att det hänger mycket textilier på väggarna. Om du skulle spela in en podcast där du inte har liksom börjat fundera på bilder överhuvudtaget, så idealmiljön skulle säkert vara en klädgarderob eller någonting sånt, där du hänger en massa kläder och sånt på sidan om. För att det tar bort det mesta av det eko. Vi tenderar nog att vara okej med lite eko. Att det blir liksom lite mer utrymme i ljudet. Men eko, det är ganska knepigt att bli av med i efterskott. Så att det lönar sig att kolla en gång på förhand. Oavsett vilka mikrofon du använder så rekommenderar jag dig att testa ljudet först. Helt enkelt, där du tänker spela in, klicka igång inspelningen, var tyst först en liten stund, sen pratar du på någonting strunt och sen går du och stänger av inspelningen och så sätter du ett par ordentliga hörlurar och så lyssnar du på den där inspelningen. Under den där tysta delen så lyssnar du efter bakgrundsljud. Finns det någon fläkt som brusar? Finns det någon elektronik som piper någonstans? Eller hör man ljudet utifrån? Eller någonting sånt. Och sen under din del där man pratar så då kollar du hur bra du låter. Är det som så att du pikar, det kallar man alltså när mikrofonen är för känslig, att den går i botten, då måste du justera någonting. Att då kanske den är för nära. Eller är det som så att man hör det väldigt svagt, du kan testa att jämföra till exempel med musikfil på samma enhet och kolla att volymerna skiljer det mycket. Då måste du kanske föra mikrofonen närmare och så vidare. Och det lönar sig att testa det här före du spelar in, för det är jättesvårt att reda upp det sen efteråt. Så testa ljudet före ni spelar in. Sen när det kommer till val av mikrofon, så vi har några olika som ni har alla åtminstone en mikrofon i fickan, telefonerna. De här telefonerna har helt okej mikrofoner för det ändamålet som de är gjorda för. Och det ändamålet är att vara på det här avståndet.
För det är ungefär det här avståndet som de är tänkt att ha liksom ett samtal, ett telefonsamtal, eller spela in en liten selfie-video eller någonting sånt. Det är sämre, ju längre bort du för dem, desto sämre kommer de här telefonerna att uppfatta ljudet. Och de är ganska känsliga för det där. Så att telefonerna, de har en helt okej mikrofon, men den är inte ideal när det kommer till att spela in innehåll där kameran är långt borta. Och det här avståndet i mikrofonen, det nämnde jag tidigare, men det viktiga är egentligen att det är konsistent. Det är konsekvent hela vägen genom filmen, samma avstånd. För du kan alltid pumpa upp ljudet lite. Men det blir jättejobbigt när ljudet varierar mellan de olika klipp. Så om du använder telefonen, bestäm hur långt bort den här telefonen ska vara medan du spelar in, och sen så håller du den där på avståndet hela tiden. Så att du inte varierar det här avståndet under vägens gång. Om du använder telefonen som mikrofon så är det viktigt att ljudmiljön är i skick. För att de är inte riktade. Den plockar upp allt ljud som finns i din miljö. Era datorer har också mikrofoner. De varierar väldigt mycket. Vissa datorer har riktigt bra mikrofoner, vissa har inte det. Så där måste du helt enkelt testa. I regel skulle jag våga säga att telefonerna har bättre mikrofoner än datorerna. Så testa dig fram där. Sen när det kommer till mer, ska vi säga, avancerad ljudutrustning. Sånt som du kanske inte själv har, men som ni kanske har tillgång till i organisationen. Så då finns det vissa saker som kan beaktas. Det vanligaste kanske är att ni har någon form av trådlösa mickar. Trådlösa mikrofoner. Själv har jag en liten mygga här. Och den är kopplad till en sån här sändare som jag har i fickan. Och det är den som nu lagrar mitt ljud. Så att den här kör ljudet via den här sändaren och skickar det till kameran som sätter ljudet på filmen. Så de här kan det hända att ni har tillgång till. Sen kan det också hända att ni har tillgång till mikrofoner som finns i studion och sånt. Det här är vad som kallas en shotgun mic. Det är alltså en sån här långt rör och de här är riktade. Så det måste alltså vara riktad mot min mun för att uppfatta väldigt vad jag säger. Svänger den åt sidan så kommer den inte att uppfatta vad jag säger. De är alltså väldigt tydligt riktade. Det kan också hända att det finns handmickar. De håller man så här. Med en handmick så lönar det sig att hålla den lite under munnen och kanske till och med lite mot hakan, men inte prata rakt in. Det tenderar att bli sämre ljud på det sättet. Men det beror väldigt mycket på vilken mikrofon du använder. Men kolla lite runt i era studion och sånt att vad ni har för mikrofoner. En annan faktor som behöver tänkas på är att jo, vi har en mikrofon, men hur får jag det ljudet från den mikrofonen till den enhet som spelar in? Om du har telefonen till exempel som spelar in, så då måste du hitta någon mikrofon som kan koppla in till uttaget i telefonen om du tänker använda en extern mikrofon. Många av de här trådlösa har kopplingar nu för tiden som pluggas rakt in i telefonen, antingen i ett hörlursuttag eller direkt via lightning-porten om det är en iPhone. Och så kör den använder den mikrofonen automatiskt. Så använder jag den till exempel. Men där måste man liksom leta upp att vad har vi för mikrofoner. Om du sen spelar in till en studiokamera så då måste du fundera att okej, hur får jag in ljudet dit? Spelar du in till datorn så måste du fundera på att hur får jag ljudet in dit? Och det hänger lite ihop med vad du har för tillgång till utrustning. Vad gäller sådana här mikrofoner till datorer just så finns det mikrofoner dels som pluggas in direkt via USB-C. Blue Yeti är en populär sån som vi har flera av. Då spelar vi in ljudet rakt i en dator. Och det kräver ingen kringutrustning, det kräver ingen liksom installation och allt sånt. Det är bara att plugga in och så väljer man den mikrofonen. Funkar också i distansmöten. Men sen så kan det hända att det finns annan utrustning som behöver just ett ljudkort separat. De här mer professionella mickarna tenderar att använda en port som heter XLR. Och så kör man den till ett ljudkort och sen kan man köra in den till kameran eller till en dator. Så det där måste ni sen lista ut tillsammans med er teknisk personal vad ni har tillgång till. Men min poäng kanske är den att du har de mickar du har, du använder dem du har tillgång till. Men det handlar egentligen mera om just avståndet till micken, hur nära den är och var du befinner dig, din miljö. Det är de två viktiga aspekterna som du kan påverka. Sen vilken teknik ni har, så där måste ni kartlägga internt inom organisationen. Att vad har vi för utrustning som vi kan använda? Vad finns det som jag kan låna? Vad finns det för hjälp att få med att rigga den här utrustningen och få den inspelad där på de enheter jag använder? I nästa video ska vi fundera lite på kameravinklar. Vi ses där och tack för mig!